Jag tycker att det är ett så fint arrangemang att man bör se det här. Och det kommer väl inte så ofta hit till Åland, så därför är det värt det. Jag tycker det är stort att ha det här på Åland. Ja visst, jag tycker om vacker musik. Jag tycker det är ganska fantastiskt att man har fått hit hela operan och byggt upp det här. Det måste ju vara ett jättearbete bakom det hela. Jag är ju musikintresserad så att jag har jag möjlighet så då går jag på opera. Men naturligtvis måste man ju gå för att det är på Åland. Det är ju en stor händelse, det kan man inte undgå att vara med om. När Walton Grönen skulle sjunga ikväll så jag vill väldigt gärna höra honom. En upplevelse, jag tycker man kan unna sig det. Gustav den tredje, den mytomspunne svenske monark, återvänder till Åland. Hit till Eckerö där han förmodligen landsteg när han för första gången besökte landskapet i maj 1775 på väg till Finland för att göra sin Eriksgata som nykrönt kung. Stycket igenom den här Hildargarden så att vi har på med kostym men utan mask och vår som uppträdmas. Imorgon på dagen ingen kostym, ingen mask. Päivällä huomenna ei mitään kostyymejä, ei mitään maskeja. Imorgon kväll kostym och mask. Illalla kaikki tillbehöret mukana. Vår regissör Folke Bennius från Stockholm, så han är mycket älskad av oss korister i alla fall. Han vet vad han gör och han gör det snabbt och effektivt. Är han en regissör som uppskattar korist? Alltså om man är närvarande eller inte.
göra föreställning på Åland, det har i och för sig är det ju inget fel på. Men att eventuellt starta med en friluftsföreställning, det kan man kanske diskutera, för att många av oss och jag också har haft fördelen att i år på mycket länge haft 2,5 veckor ledigt. Vi har åkt båt hit en hel vecka och varit här på ort och ställe, alltså nästan en vecka. Och då är man kanske inte så där, och de förhållandena på scenen är ju inte de bästa, det såg vi ju nu också. Att den största boven, om det kommer att finnas någon bov på föreställningarna, det blir vinden. Är du orolig för att rösten inte ska hålla i en sån här utomhusföreställning? Nej, det tror jag inte. Jag menar, det är ju inte första gången. Jag har ju medverkat i Savonlinna i 13 år. Så det är inget nytt jag vill säga. Där kan det ju faktiskt vara kallt. Det kan det säkert här också. Men fukt och kyla och värme, det tror jag, det är inte så farligt för mina stämband i alla fall. Det värsta är som sagt en vind. Det blåser den tillräckligt mycket mot innan man sjunger, så man hör inte sig själv liksom. Då börjar man lätt forcera och det ger nerver och allt sånt där. Gustav den tredje som roll, är han intressant? Jo, han är jätteintressant. Han är för intressant och därför blir det svårt. Och det är ju en fråga om typ, både ur konstnärlig synpunkt och också Gustav som gestalt. Men för mig är det nog så, och det har väl också Folke Arbenius gått in för, att när jag försöker gestalta detta så blir det inte denna kvinnliga, delvis med homosexuellt skimmer över sig som man ofta får höra. Det finns inget bevis för det heller för övrigt. Som vi inte gör, utan jag är väl en mer, ska vi säga, mänsklig Gustav den tredje, för att vara en helt feminin Gustav den tredje rimmar också dåligt med musiken. För det är ju en så passionerad musik att sätta en, ska vi säga, direkt omanlig typ som Gustav den tredje, så det blir det stämmer inte. Som i alla operahus surrar Eckeröluften av alla världens språk. Dirigenten är från Ungern, sångarna från både Sverige, Finland och Kina. Sopranen Dilber, som gör kungens page Otto, eller Oscar som han heter i den italienska originalversionen, går direkt i allas hjärtan. Inte bara för sin fantastiska röst. Vi imponeras alla av hennes klingande rollprestation på svenska. At first, when the opera told me that you are going to do this Oscar, please take it, and it was in Swedish, and I looked a little bit, of course, music it's okay, but the text, it was impossible for me at first. I said, no. I was near it, because they said, if you want, of course you can. If you don't like, okay. And I was near, I say, no, I don't do it. But my husband said, no, you must do it. You must learn it. So I said, okay, I'll try. Parallellt med rollen som Otto studerar Dilber in en annan och krävande roll, Lucia i Donizettis Lucia di Lammermoor för Nationaloperan i Helsingfors. Det är hårda bud i operavärlden. When I was in China, it was impossible. But now I'm getting used to this kind of life. In the same time, take many things, and you are doing that. And for example, last year I was doing Oscar and doing Barbarina, Marriage of Figaro. Yeah, and at the same time I had a recital and I had concert with orchestra. Just like that. At first it was very difficult to me to, I said it's so many things like that. But now, that is, and they told me at the opera that Paavo Suokko, because he is taking care of me all the time, and he is telling me, that is the opera singer's life in Western world. Ett operabesök på Åland utan ålänningen Valton Grönros, det var en omöjlighet för Ålands kulturfestival. Barndomsvännen Anja fick operachefen Ilkka Kuusistos uppdrag att övertala Valton att ta rollen som greve Hålberg, en roll som han aldrig tidigare har sjungit.
applådtakt nu och repetera det, va? Ja, sit them boys. Go on. Det första mötet med den nya operan är över och det enda som just nu grumlar entusiasmen det är beskedet att över 1000 biljetter blivit osålda. Det är nästan en tredjedel. Och det blir svårt att reparera vad som orsakats av en katastrofal marknadsföringsmiss. Hemmaintresset är inte alls så stort som många har trott. Det är dubbla besättningar som ska tränas mot varandra. Solisterna har i några fall aldrig ens sett varandra tidigare. Ändå ska de kunna gestalta persongalleriet på ett sätt så att publiken får en helgjuten upplevelse. Det här gäller bland andra Thomas Sunnegård från Sverige som ska sjunga Gustav III på premiärkvällen. Är det svårt att också vara skådespelare tycker du? Ja, svårigheten ligger ju att man är så fixerad vid tonbildning och det vokala och det är just det hindret som man måste över. Om man kan lita på att det kommer så kan man också bli friare som skådespelare. Om man tittar på din roll då som Gustav III, ni är ju två som spelar den. Härmar du någon annan eller är det din egen Gustav III i alla föreställningar? Ja, nu har jag visserligen sett Peter Lindros här igår när de repeterade. Och jag menar, scenerierna är ju de samma när det handlar om timing och positioner på scenen. Men härma går ju inte utan det måste ju vara ens egen uppläggning av det. Det är första gången som ni två spelar emot varandra. Ja. Vad betyder det att ni inte känner varandra från tidigare? Svårt? Nej, det var inte alls svårt. Det känner man då. Hjälper rollerna till här att man man spelar ju teater med varandra också lite. Men det var mycket trevligt. Ja, nej, men det är just att scenerierna är ju de samma, kanske små justeringar. Men det är klart att man inte har repeterat mycket eller nästan ingenting nu då, så skärper man sig. Men det är inte så stort utrymme för misstag utan det är ju relativt fastlagt och sen gäller det naturligtvis att man ser trovärdigt ut. Men vi får lita på vår yrkesskicklighet att göra det. Ändrar ni själva någonting i texten eller? Jo, jag har ändrat lite och det har varit för svårt att sjunga med vokaler. Så. Du har ju finska som modersmål annars. Är det svårt just det här med svenskan? Nej, inte så särskilt. Italienska hade väl varit bättre? Jo, det har jag provat så att det går bättre. Vad gör man om man inte kommer ihåg texten då? Ja, man kan få blackouter. Ofta så upplever man blackouterna mycket längre än vad de i själva verket är. Och man vet ju på ett ungefär naturligtvis vad det är man sjunger om så att man får väl i värsta fall hitta på något. Eller så har man tur så hör man vad sufflösen, när sufflösen försöker rädda. Det är naturligtvis lite pinsamt. Greve Hårdberg som karaktär och person då, är det en roll som, är det en man som du gillar? Ja, kanske inte riktigt det. Jag trivs nog mera med en balanserad människa, till exempel Rodrigo och Don Carlos och sånt där. Och också Simone Boccanegra, han var också en mer balanserad man än den här som då ska svanka från den ena sinnesstämningen till den andra. Och det är kanske inte alltid så lätt. Men jag ska nu försöka klara av det så gott jag kan och då får vi se hur det lyckas. Finns det en svårighet där alltså att spela roller som har ett annat temperament än ens egen? Ja, det är klart att det blir svårt ibland. Men då måste man ju försöka bygga över det på något sätt för att man får ju inte vara sig själv riktigt när man är på scenen alltid. Utan, å andra sidan ska man vara sig själv därför att annars verkar allting löjligt om man försöker vara någon helt annan än vad man är. Men
det är klart att man måste försöka springa över sin skugga många gånger. När blir du greve Hålberg? Kan du så att säga tänka dig in i hans situation nu utanför scenen eller är det först när det kommer kläder? Nej, det är sen först när jag kommer upp på scenen, det vill säga eller när man kommer i sin kostym och sin mask, då förändras man. Men jag är inte den typen som redan 2 dagar före föreställningen, åtminstone är situationen sån nu, det kan hända att det var tidigare sån att jag behövde flera dagar på att ställa om mig, men nu behöver jag nog inte ställa om mig för redan på morgonen. Tycker jag själv, det där borde ju min fru egentligen berätta om hur det är. Huruvida hon vaknar med Hålberg eller med Valtan Grönros. Ja, just det. Och det är ytterst sällan vi spelar någon opera på svenska. Det har sett en gång tidigare på 30-talet.
Och för att vi hade den här svenskspråkiga produktionen, det var helt naturligt att vi tar den med till Åland. Låter sig en operachef imponeras av det som nu är uppbyggt här i Eckerö? Ja, då måste man erkänna att jag blev nästan överraskad fastän jag har sett alla ritningarna och jag visste hur stor det här är i meter och så där, men när man ser en auditorium för över 1500 människor som har blivit byggt i drygt 2 veckor, så det imponerar hemskt när man tänker att man har inte fått ett operahus till Helsingfors i 70 år. Det är dags att möta publiken för första gången. Den åländska aftonen som generalrepetitionen kallas för eftersom Walton Grönros ska sjunga har lockat fullt hus, med andra ord 1500 personer. Kung Gustav III:s obarmhärtiga öde kommer allt närmare. Intrigen i Verdis maskeradbalen tätnar, allt medan mörkret sänker sig över Eckerö. Operadrömmen är nu verklighet.